Han heter Billy Duvari, han är på Kärnby.
it's warranted. Hallå, skicka ett påstående då! Det har hänt saker här när du var borta då. Har du sett det här? Vi har gjort ett nytt krykt och kök. Sam står här och sköter disken, vi har disk och vi har garderob och allting i bok och nio kvadratmeter. Ja, vad var det här? Jag heter Peres, kommer från Spanien. Köpa står i lite pengar. Yeah.
Thank you.